detta härliga Italien. Nu ska jag göra en helt egen tolkning på en carpaccio som jag har satt smaker på som passar mig och min familj. Så det man behöver är en mittbit av oxfilé, en härlig fin bit. Vi behöver lite farinsocker. Och det jag ska göra nu är nästan att bara så här snabbgrava den här oxfilén. Så jag tar på ordentligt med farinsocker. Så där. Svartpeppar från kvarnen. Nu sa jag svartpeppar, men det var salt i kvarnen, så jag tar svartpeppar också. Och krydda på ganska ordentligt här. Och så rubbar man in det här ordentligt så att det kommer in ordentligt i kött, så det kommer igång och börjar grava. Så där. Sen tar vi lite timjan, lite färsk timjan. Jag tar lite rosmarin. Och så trycker vi in det också så att det får stå och marinera lite gott. Ta lite socker till det, snåla lite. Sådär, nu har vi fått på alla kryddorna. Då tar vi en bit plastfilm, helt vanlig. Så lägger vi också oxfilén på där. Får med allt av det här goda i kryddväg. Jag tar även och häller på lite olivolja. Och sen ska vi plasta in oxfilén så den får stå och marinera en liten stund här innan vi ska sota den. Och då bara packar man in den så här hårt i plasten. Så där. Då kommer den igång och börjar grava och få lite smak av örterna, sockret och saltet. Nu ska vi göra grönsakstillbehören. Då ska jag använda färsk rödbeta. Och då tar jag en ny skärbräda här som inte är så otålig med färgen. Den andra är så ljus. Så helt vanliga färska rödbetor. Inte kokta eller någonting, utan helt råa. Nu skär vi dem i tunna skivor. Ta bort kantbiten först. Och så skivar vi på här. Som vi sen kan strimla ner i tändstickstjocka strimlor. Rödbetorna ner i en liten bunke. Så. Blir man så här gott röd och härlig, så tänk på att tvätta det direkt så det inte går in för långt i huden, så blir man av med den röda färgen ganska snabbt. Och när vi har fått dem i bunken ska vi smaka upp dem. Och här är faktiskt lite som en pizzasallad. Det här är ju, som jag sa, lite inspiration från Italien. Där har man ju aldrig sett en svensk kålsallad eller pizzasallad som vi kallar det här. Men tekniken som man använder när man gör pizzasallad är väldigt intressant på alla råa grönsaker. Så här vill jag använda en balsamico-vinäger. En lagrad mörk balsamico. Tar jag på ungefär en matsked. Olivolja häller på ordentligt med. Och då blir det ungefär en 3 matskedar där. Vi tar svartpeppar från kvarn igen. Och vi tar salt. Sen använder jag även lite av farinsockret, bara för att lyfta den här sötman som redan finns i rödbetorna. Och sen sist, men inte minst, det viktigaste, timjan. Och då gärna färsk timjan. De här krukorna som man köper i butiken har så himla snälla, fina skälkar. Om du använder timjan som du har plockat ut på ditt land, så bör du riva av de här bladen först och inte använda skälken. Men de här som är odlade och hårt drivna i krukor kan man använda alltihop. Så jag bara skär en liten bunch här. Och så samlar jag ihop den lite grann i handen. Och örter, hörni, de ska man aldrig hacka, utan man ska skära örter. För ju mer du hackar i örten, ju mer går den eteriska oljan ut i brädan och försvinner från örten. Så samla ihop en bunt och sen skär väldigt nära hela tiden så att det blir en gång skuret bara. Och sen så tar vi och lägger ner det i rödbetorna också. Och sen är det bara att blanda runt det. Och så får de här rödbetorna stå gärna och marinera en halvtimme. Så blir de lite mjuka och så får de den här goda smaken av balsamico-vinägen som i form av syra. Och sen så olivoljans väldigt goda smak. Så får man alltid provsmaka också. Kanon! Vi låter den stå och marinera.
Nu har loxfilén legat ute ungefär en halvtimme och marinerat med sockret, svartpepparn, saltet, olivoljan och så den här rosmarin och timjanet. Och nu har legat i rumstemperatur, inte i kylen. För det är faktiskt så att när man ska steka kött så tycker jag att det ska ha samma temperatur som rummet. Så att det många gör fel är att man tar ut sin fina, dyrt inköpta oxfiléskiva eller entrecote, tar den direkt från kylen, lägger den i stekpannan och steker den. Så ta ut köttet lite i förväg, låt det bli rumstempererat och sen steker det. Det här köttet nu, det ska bara sotas. En carpaccio i Italien får man ju faktiskt bara helt rå, tunn skuren. Men det som jag tycker är så väldigt gott, det är när man får den här lite sotade smaken. Det man gör egentligen är att man bränner sockerämnena i köttet. Årets kock för några år sedan så var det biff som var huvudtemat. Och då var det många som stekte sin biff. Och sen precis innan den skulle serveras så la man den rätt på plattan så att den blev lite sotad svart. Och det blev en väldigt god smak ihop med köttet. Så det är precis det vi ska göra. Jag tar bort lite av örterna. Saltet och sockret har jag satt igång en liten gravning så det börjar bli lite vätskigt. Och sen ska jag bara rulla den i en riktigt, riktigt stekhet stekpanna. Och har du en gjutjärnspanna hemma så sätt den på full mucka på plattan och så låt den bara snabbt rulla runt och sota. Och som kock så vill man ju alltid gå på med lite extra kryddor. Det går inte att få hejd på en. Lite salt. Och lite mer svartpeppar. Så var med här nu så att inte stekpannan smält också utan rulla runt lite fort. Så där. En sotad och fin biff, den sätter jag in i kylen nu så den kommer ner i temperatur. Och sen ska vi skära tunna skivor av den och börja lägga upp vår härliga italieninspirerade carpaccio på Carlsons vis. Till denna härliga italienska carpaccio så måste jag få blanda in lite Grekland också. Här i form av fetaost, det finns en uppsjö olika fetaostar. Den som jag tycker är absolut godast är den som är lite fatlagrad. Men en annan, bara se till att det är en äkta grekisk feta som den verkligen är gjord på fårmjölk. Så vi öppnar paketen. Och så tar vi en liten bit. Den här osten vill jag bara ha i små bitar. Och det behöver inte vara några vackra tärningar utan gärna att man bara strimlar ner den och sen riktigt bryter den så att det ser sådär gott. Att det bara fått falla sönder. Då ska vi ha rödbetorna. De har stått här nu och marinerat och blivit goda. Vi ska ha kapris. Då har jag sådana här vanliga små kaprisbär utan kvist. Och ett bra trick när man ska öppna dem är att man knackar till burken i brädan. Så får man ur vakuumet. Sen tar jag faktiskt lite av den här lagen som kaprisen ligger i och häller på lite på rödbetorna också. Bara lite grann. Jag har även stora kaprisar med kvist kvar. Tar jag också lite av den lagen här. Bara lite grann. Nu tror jag att vi är redo för att lägga upp min variant på en carpaccio. En vass kniv så behöver vi. Så vi skär i tunna fina skivor. Jag tar bort en biten. Och så skär man lite för fina skivor. Så ser vi till att ha lite tomt i centrum. Sen tar vi våra rödbetor och sprider ut dem på. Jag tar lite av den här goda marinaden också och ripplar lite på försiktigt på köttet. Jag tar några av kapersbären, några av de här stora. De lägger jag ute på kant. Några av de mindre. Så någonting. Så ta lite av den här härliga smuliga fetaosten. Och sen lite rucola. Och sen sist en riktigt god olivolja. Och så bara ripplar vi på lite grann av den också. Ett varv med pepparn. Och ett försiktigt varv med salt. För fetaosten är ju ganska salt som den är. Så där tror jag blir bra. En Carlsons variant från Italienresorna. Med marinerad sotad oxfilé, rödbeta och andra goda grejer.